34-39 eller 41-72. Ser ni denna bokrea är 45% större. Priset på en bok ökade med 8% under bokrean. Nej. Priset på en bok ökade med 8% under bokrean, sänkte man det nya priset med 45%. Reapriset blev 148,50 kronor. Ja. Som ni ser här nu då. Första ökade med 8%. Och sen sänkte man den 0,55. X är lika med 148,50 kronor. Så om vi dividerar båda led med 1,08 multiplicerar 0,55. 1,08 multiplicerar 0,55. Det här blir 1, det här blir 1. Så har vi x är lika med 148,50 dividerat med så 1,08 multiplicerar med 0,55. Då blir det 250 kronor från början.